Under de antika olympiska spelen stannade alla krig upp och man utropade vapenstillestånd i 3 månader. Det gjorde att soldaterna fick tillräckligt med tid för att kunna resa till spelen, tävla och sedan återvända hem för att fortsätta kriga. Vad fick atleterna i de olympiska spelen när de vann? Ett pris som skulle få vem som helst att springa snabbare, hoppa högre. En blombukett och en diamantgöra. Här är jag, fröken olympiska spelen. Ja visst, det är helt rätt, Klara. Segrarna vid de första olympiaderna behandlades som skönhetsdrottningar. Åh nej, Klara har gått för långt den här gången. Om hon får som hon vill så kommer de starka och modiga olympierna att behandlas som skönhetsdrottningar. Man kan inte springa maraton i högklackat. Inte så bra i alla fall. Klicka på lagerknappen för att ta bort transmogängen. Vilken värdelös sport, Starkbot. Men om du vill försöka förstöra allt det roliga för mig så måste du först hitta 4 ledtrådar. En duva, en fackla, 2 masker och en kruka. Jag skickade Robotilia bakåt i tiden. Hon är robotarnas skönhetsdrottning. Robotilia, hon vann fröken kretskorttävlingen 3 år i rad. Nu snackar vi talang. Vi måste jobba extra hårt för att rädda Robotilia från Klaras elaka planer. Och säkra de olympiska spelens framtid när vi ändå är igång. Vänta lite nu, så ska jag kolla upp det här stället med mina sensorer. Hörru, vi har tur. Jag anar en ledtråd i musikrummet. Det finns även en ledtråd i professorns virtuella samling. Den hittar du i konstsalongen. Det här är bergets generator. Ganska imponerande, va? Professor Blixt uppfann den för att kunna alstra all elektricitet han behöver för att driva alla grejer här i berget. Och det här stället behöver mycket kraft, ska jag säga. Generatorn drivs huvudsakligen av batterier. Men just de här batterierna är inte som de du använder till ficklampan där hemma. När de används i rätt kombination har de en sån kraft att de skulle kunna spränga sönder generatorn i små bitar. Ser du de små skärmarna på de där rören? Varje rör har ett visst batteribehov som står på skärmen. När du sätter ihop batterier så måste deras värde bli lika med värdet på skärmen. Det knepiga är att välja rätt kombination av batterier. När du har satt alla batterier på rätt ställe kommer generatorn att alstra elektricitet. Men du måste tänka snabbt och klara dig igenom båda ringarna för att generatorn ska sätta igång. Batterierna kommer att förlora energi om de får stå för all kraft allt för länge. Då måste du börja om igen. Okej, nu fixar du det. Hitta rätt batterier och sätt dem på rätt ställe. En ring kvar. Fantastiskt! Du klarade den andra ringen.
Håll i det nu, för vi är på väg att få en mega stor kraftökning. Det där är alltid lika häftigt. Nu måste vi tillbaka och fortsätta att rädda världen. Håll dig still medan jag försöker känna efter om... Det här är dörren till professorns musikrum. Han brukar vanligtvis hålla den låst så att ingen av de omusikaliska robotarna på det här stället slår för hårt på pianot. Men dörren kan inte öppnas med en nyckel. Den kräver ett lösenord istället. Hallå? Beethoven? Hallå? Vem där? Ah, Roybot. Det var bara du. Du borde ha ropat på mig istället för att bara smyga runt där. Visst. Okej. Men du, Klara har en massa dumheter för sig igen och vi försöker hindra henne. Vi har problem med det här låset. Kan du hjälpa oss? Så här är det, Roybot. Om jag bara gav dig svaren skulle Klara starta om mig i ett nafs. Men om du verkligen har problem med något ord kan du klicka på knappen bredvid så ska jag se vad jag kan göra. Lycka till! Okej. På den vänstra delen av dörren måste du skapa 4 ord genom att sätta bokstäverna i rätt ordning. Regn! Du! Det här flyter ju på fint! Vind! Utmärkt! Vi är nästan inne! Värme! Utmärkt! Vi är nästan inne! Dimma! Du klarade av alla 4 orden! Kan du få ordning på lösenordet också? Rätt! Lösenordet är väder. Dörren öppen. Jublet har inga gränser. Det här är musikrummet. Det är här vår prisvinnande robotkör övar under ledning av maestro. Men tack vare Klara så är ju halva kören försvunnen i det förflutna för tillfället. Åh, om jag bara kunde få höra deras ljuva stämmor ännu en gång. Maestro! Hallå! Maestro! Shh, Roybot! Du stör mina perfekta tonlägesensorer! Prille, pralle, prille, pralle, prille, pralle, prille! Sådär ja, nu är de återtrimmade. Ledsen, maestro. Men Klara satt oss alla i klistret och civilisationens framtid står på spel. Mamma mia! Om hon bara övade på sina arior skulle hon varken ha tid eller lust att förstöra världen. Musiken har en sådan lugnande effekt, fast hennes röst... Ja, låt mig bara säga att den inte riktigt är som ljudmusik i mina öron. Jag hörde det där, maestro. Du uppskattar bara inte min talang. Tja, Klara, du har verkligen en speciell talang. Jag är mycket, mycket musikalisk. Men det enda som Nötbot vill ha är ledtråden som jag gömt här inne. Fast för att få den måste han spela någonting för mig. Och inte bara vad som helst. Jag vill höra den här sången. Och spela den rätt där snäll, Klingplonkbot. Mina känsliga öron står inte ut med en enda falsk ton. Om du strular till det får du ingenting. Nada! Om du vill kan du spela på orgeln med den översta siffertangentraden på ditt tangentbord. Klicka på musiktavlan för att spela den där melodin. Det verkar som att uppgiften är som klippt och skuren för dig, kära Roybot. Musiken är nämligen i en enda röra.
Om du vill höra hur det är meningen att den ska låta, klicka bara på mig så ska jag spela för dig. Sen kommer du nog att ha lite problem med att arrangera om musikraderna så att de hamnar i rätt ordning. Klicka på en rad för att dra den till en annan plats. Om du klickar på knappen bredvid musikraden får du höra musiken som finns lagrad just där. Om du klickar på spelknappen så kan du spela hela stycket så som du har arrangerat det på tavlan. Du kan till och med byta instrument genom att välja ett nytt på instrumentbrädan. Den här sången heter Yankee Doodle och är en gammal amerikansk folksång. En Yankee kallas ibland en person som bor i nordstaterna i USA. Ljuv musik på mina öron. Spara ledtråden i ditt lager. Sen kan vi fortsätta med uppdraget. Bingo! Jag har snappat upp signaler från en ledtråd i professorns virtuella samling. Det här är professor Blix konstsalong. Den är som ett slags konstmuseum kombinerat med en konstateljé. Den konstiga maskinen där borta är professorns virtuella samling. Där han förvarar en uppsättning av de mest berömda konstverken i världen. Du kan också bege dig till tavelgalleriet här bakom. Om du vill skapa ditt eget mästerverk. Glöm inte att ta med dig din fantasi. Ifall du ska gå in i galleriet så meddela mig om du hittar något som Klara har gömt där. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt åt henne. Stöka inte till i samlingen. Men hon lyssnar förstås inte på mig. En gång hittade jag en romersk urna. Bredvid en rokokovas. Det där är fru Fabiansson. Hon är konstexperten på det här stället. Det sägs att hon är lika gammal som de antika statyerna här inne. Jag hörde det där, era överspända kiselkretssnobbar. Jag har mer vett i mina vakuumrör än vad ni har tillsammans. Då så. Om vi har några frågor om konstverken så ska vi se till att fråga dig. Kolla upp den virtuella samlingen. Jag känner på mig att det finns en ledtråd där. Okej, Roybot och kompani. Det finns en ledtråd i den virtuella samlingen. Ni måste bara räkna ut var. Skulle det vara för mycket begärt att få ett litet tips, Klara? Hallå, Dumbot. Din lilla hönshjärna knakar så det ekar i hela berget. Jag tror att Klara har fått hönor på hjärnan själv. I samlingen finns det ett lustigt porträtt som jag tycker att vi ska titta närmare på. Ser du den där trumman på den högra sidan av maskinen? Den visar små bilder av alla konstverk i samlingen. Om du klickar en gång på något av konstverken så kommer fru Fabiansson att berätta lite om det och hjälpa dig att avgöra om det är verket som vi letar efter. Dra i spaken för att kolla in andra kategorier om du inte hittar det du söker. Fru Fabiansson, kan du påminna min kompis om vilket av professorns konstverk det är vi letar efter? Du letar efter ett porträtt med hönsmotiv. Här är ett porträtt av sex unga damer som kallas för hönstavlan. Det här porträttet kallas för hönstavlan och är målat av Johan Pasch.
Han var målare vid det svenska hovet på 1700-talet. Hönstavlan är ett porträtt av den dåvarande kronprinsessan Lovisa Ulrikas hovdamer. De heter Ernestine, Katarina, Henrika, Charlotta, Agneta och Ulrika. Många tycker nog att konstnären var en riktig retsticka som målade ett sånt porträtt. Tror du att hovdamerna var glada över att bli målade som höns? Det där var bara tur, och enligt Klaras rättvisa regelbok så räknas inte tursamma gissningar. Så det är så. Du måste jobba mycket hårdare än så för att vinna. Åh nej, det är ett pussel som Klara tror att bara hon är tillräckligt smart för att kunna lägga. Men jag tror att du kan greja det också. Allt du behöver göra är att placera bitarna så att alla sidor passar ihop. Klicka på en pusselbit för att lyfta upp den och klicka därefter på en annan bit så byter de plats. Alla bitar är inte vända åt rätt håll, därför måste du vrida på dem ibland. Det kan du göra genom att trycka på vridknappen här nere på skärmen. Åh, det här är ett vackert pussel med saker gjorda av de amerikanska indianerna. Här finns några av mina favoritverk. Jag slår vad om att det kommer ut ånga ur Klaras öron. Hon kan helt enkelt inte stoppa dig. Vi plockar upp ledtråden och fortsätter. Fantastiskt! Inga ledtrådar här. Sensorerna på. Jag ska kolla upp den här våningen. Okej, alla sensorer säger mig att Klara har gömt en ledtråd i krympomatrummet. Sådär, tillbaka vid krympomaten. Jag är här till din hjälp om du behöver mig. Ja, dummer. Det är väl lika bra att du får veta att det finns en ledtråd gömd i ett av de där provexemplaren. Efter det här tipset borde du förstå vad jag har gömt den. Konrad spelar pingis med äggen som det här exemplaret lägger. Va? Och skada mina småttingars småttingar? Aldrig i livet. Räka. Räkan är en liten släkt hummer. Hummen är ett kräftdjur som lever eldmyra. Eldmyror är giftiga. Mussla. En mussla är ett cikada. En cikada är en liten insekt med ett hårt skal. Blåmusslor. Blåmusslor är skaldjurs sanddollar. Det här djuret hittar man inte på bank. Havssköldpadda. Havssköldpaddor lever i... Tror du att det där... Bon voyage, Roybot. Det är franska, förstår du. Kanske inte! Oj! Jag kände plötsligt en konst...
Hej! Med tanke på... Wow! Jobbet! Kommer jag! Perfekt! Ta ledtråden och placera den i ditt lager. Ge dig sen iväg och slutför det här uppdraget. Vi går vidare. Jag behöver lite tystnad medan jag letar signaler här omkring. Okej, alla mina sensorer antyder att Klara har gömt en ledtråd i robotlabyrinten. Vi är tillbaka. Thank you.
Utmärkt. Klara har inget att sätta emot. Lägg bara ledtråden i lagret så kan vi sticka härifrån. Jag hoppas att du är redo för ännu mer äventyr. För nu kan vi gå in till tidsmaskinen. Klicka bara på dörren där borta. Välkommen tillbaka till kunskapshjulet. Som vår regerande mästare är det din tur att snurra på hjulet. Klicka bara på på-knappen. Än en gång välkommen till frågetävlingen där historien är på TV och Klara håller i fjärrkontrollen. I följande spännande avsnitt ska vi leta i det förflutna efter den underbara Robotilia. Din första ledtråd är en söt duva och den kommer att visa dig vad det här uppdraget går ut på. Duvor har hittat på ett särskilt sätt att dricka vatten. De flesta fåglar dricker genom att ösa upp vatten med näbben. Duvan använder sin näbb som sugrör. Duvan är den enda fågeln i världen som faktiskt suger upp vatten. Vilken slags duva förknippar man med kärlek? Rätt! Turturduvan är en duva som har ett kuttrande läte och lever i medelhavsländerna. Turturduvor har ett smeksamt sätt och därför brukar man även kalla förälskade par för turturduvor. Duvan är en allmän symbol för vad? Snyggt jobbat! I tusentals år har duvan stått för fred. Den är en symbol för internationellt samarbete mellan länder som vill skapa fred istället för krig. Vad kallas den stora idrottstävling som hålls för att främja freden? Ett svar värt en guldmedalj. Olympiska spelen anordnas för att uppmuntra till fred. Det är därför man släpper ut duvor vid olympiska spelens öppningsceremoni. För att de symboliserar fred. Aha! Klara har alltså skickat Robotilia till de olympiska spelen. Du är på väg mot en medalj. Fortsätt! Nästa ledtråd är en fackla. Den kommer att lysa upp vägen till den plats där man höll de första olympiska spelen. Att göra upp eld var ett stort steg för mänskligheten. Här fanns det en väldig energiform som vi äntligen kunde kontrollera. Inte undra på att elden har blivit så viktig och betyder så mycket för människan. Även olympiska spelen inleds med en praktfull hyllning till elden. Hur förs den olympiska facklan in på idrottsarenan? Det är rätt! Stafettlöpare springer med facklan jorden runt och in på arenan där den olympiska elden tänds. Löparna representerar de länder som deltar i olympiska spelen. Män och kvinnor från länder över hela jorden tränar för att delta i olympiska spelen. Ungefär hur många länder deltar i OS? Jättebra! Omkring 120 länder deltar i de olympiska spelen och då är värdlandet inräknat. I vilket av de 120 länderna tänds alltid den olympiska facklan? Ja! Olympiska facklan tänds alltid i Grekland därför att de första spelen hölls i Grekland under antiken. Facklan symboliserar hur den olympiska andan ständigt förnyas. Packa dina väskor! Det ser ut som om vi måste åka till Grekland för att hitta Robotilia. På olympiska spelen. Din nästa ledtråd består av två masker. De ska visa dig vilka som uppfann de olympiska spelen. Maskerna representerar två sorters pjäser som uppfanns för teatern. Den skrattande masken hör ihop med komedier. Komedier är roliga och slutar lyckligt. Vilka slags pjäser hör ihop med den ledsna masken? Det är rätt! Tragedier slutar sorgligt. Om du ska skriva en pjäs måste du bestämma om du vill skriva en komedi, en tragedi eller en blandning av båda. Vad skulle folk kalla dig om du skrev en tragedi för teater? Japp, dramatiker har skrivit pjäser sedan lång tid tillbaka. Världens första dramatiker skrev pjäser till guden Dionysos ära. Vilka var världens första dramatiker? Snyggt jobbat! Antikens greker uppfann det vi kallar skådespel.
För grekerna var skådespelet en religiös festival. Grekerna hade också en annan religiös fest som de kallar för de olympiska spelen. Perfekt! Nu vet vi vilka som uppfann olympiska spelen. Robotilia, vi är snart på din planhalva. Just det! Sista ledtråden är en kruka och den ska berätta när de första olympiska spelen gick av stapeln. Lera som grävs upp ur marken och upphettas förvandlar vått, geggigt jox till hårt, vattentätt och slitstarkt lergods. Det var folk i Mellanöstern som gjorde de första skålarna av lergods för 9000 år sedan. Vad kallar man lergods med ett annat ord? Det stämmer. Många forntida skålar och tallrikar har hittats därför att keramik är hårt och håller länge. Forskare gräver upp urgammal keramik för att lära sig om livet för länge, länge sedan. Vad kallas läran om forntida keramik och andra gamla föremål? Det är rätt svar! Arkeologer studerar forntida samhällen genom att titta på de föremål som tillverkades och hur människorna levde. Vilket av dessa årtal är det troligt att ett fynd är ifrån om det ska undersökas av en arkeolog? Helt rätt! Och 776 före Kristus är årtalet för de allra första olympiska spelen som började som en religiös festlighet. Det här känner vi till tack vare att arkeologer har grävt upp den gamla stadion på Olympen i Grekland. Gratulerar! Och packa din tåga! Det ser ut som om vi är på väg till de första olympiska spelen i antikens Grekland år 776 före Kristus. Vi måste rädda stackars Robotilia! Jag börjar vänja mig vid det här. Klicka på mig så kan vi sätta igång. Gör dig beredd för en tripp till antikens Grekland. Vi har platser på första parkett till de allra första olympiska spelen. Ja! Där är världens första olympiska segrare. Men bu! Där är Robotilia, robotarnas skönhetsdrottning. Och titta, nästa gren är talangjakten. Klara är definitivt inte fröken smakfull. Den där stackars atleten får ju ingen lagerkrans, utan en diamanttiara och en bukett blommor. Tryck på hämta hemknappen innan aftonklänningstävlingen sätter igång. Mycket bättre. Du räddade de olympiska spelen från att bli en skönhetsparad. Tänk dig att springa maraton i högklackat. Se till att säkerhetsbältena sitter fast ordentligt medan jag för oss hem igen. Ah! Borta bra, men hemma bäst. Tryck på tillbaka-knappen på allt-i-allo-bältet för att lämna tidsmaskinen. Vi måste låta den här roboten vila. Det känns bra i processorn att veta att jag har hjälpt till att hämta hem alla de här robotarna. Ännu en robot hemma i tryggheten. Jag antar att du tror att du är den smartaste lilla roboten i världen nu, va, Snarkbot. Men du är inte lika smart som jag. Och jag kommer se till att nästa uppdrag blir så svårt att du kommer att tigga om att hamna på skrottippen. Vi har inte tid att stå här och känna oss duktiga. Klicka på lagret för att sätta igång med ett uppdrag. Det finns massor. Hur kan vi ens tänka på? Det finns massa häftiga saker att göra på den här våningen. Men jag kan inte tänka på nöjen när det finns robotar som är bortkomna i tiden. Klicka på lagerknappen och påbörja ett uppdrag med hjälp av transmogängen. Okej, vi har fortfarande ställen att åka till och robotar att rädda. Klicka på någon av knapparna längst ner på transmogängen. Tänk på att varje sån där lysande knapp står. Klicka på den gula startknappen för att få höra den här frågan.